Hej och välkomna ska det vara. Nu ser jag kartan! Välkomna ska det vara, gott folk. Idag ser vi kartan. Yay! Välkomna till ett helt nytt Fortnite-avsnitt här på Figwip. Oh, här hittar jag en specialkista. Det första jag gör. Det gör du, ja. Jajamän, en blå rackare. Undrar om de här finns i... Det tror jag. Eller om de bara finns här i... Välkomna gott folk till en helt ny Fortnite-video där vi testar de nya ställena. Mm-hmm. Fan också. Du tog stryk där, du. Ja, det gjorde jag. Banne mig. Det gjorde ont, kan jag säga. Det gjorde ont. Fiskespö! Ska du få första killen idag? Det vet inte jag. Hej, hej. Hej då. Sluta nu, Chris Whippet! Nej, du förstör ju min vägg. Vad gör du? I'm the angry carpenter. Sluta nu, för fan. Ja. Ja, det... Ja. Men hur mycket liv har du, eller? Jag fick ju börja med sköld, det fick inte du, tror jag. Nej, det fick jag inte! Nej, för att jag bytte team! Högg du sönder den? Nej, du bytte team, men okej. Okay. Aha. Ja. Jag fick inte börja med någon sköld. Vänta nu, varför kan jag inte... Så. Va? Nej, jag trodde inte jag kunde sätta ut fälla, men det kunde jag. Ja, inte för att jag har satt ut en fälla, men... Jag kan göra det nu. Du kan, helt själv. Ja, visst. Duttig, ja. Jaha, du, sa Vippit. Oh. Jaha, vad har vi här då? Vi har en specialkista, tror jag. Jädra, vad fiskespann du. Har du hittat fiskebutiken? Mycket spann i alla fall. Ja, men specialkista här. Åh! Oh! Det är faktiskt en fiskebutik. Ja, jag sa ju det. Det var... Jag gjorde det i en annan match vi spelade, så var det... En fiskebutik, och så var det en massa fiskespön som stod i såna här lådor typ. Inte lådor kanske, men såna här grejer. Tunnor! Gud, hjälp mig! Kan du inte bara hjälpa mig? Du har sett skiten, du står ju bredvid den. Nej, det är inte jag. Jag ser inga tunnor. Tunna. Tunna. Nu ska du dö i alla fall. Oj. Är vi på det humöret igen? Faktiskt. Vad fint det var. Ja, visst. Nej, mitt ljud. Mitt ljud försvann. Hallå, team? Figgen? Ja, det är jag. Hallå? Du är kvar. Du är tillbaka med det. Ajajaj. Heavy fire. Nej. Hur går det? Nej, jag kunde inte bygga där. Du öppnade upp lite åt mig, tack. Ja, det gjorde jag faktiskt. Men dö bara! Nej! Nej, säger jag! Uh-oh. Aj! Popsi. S. Vad lite liv jag har helt plötsligt. Ja, det är väl inte så bra. Är du i trädet? Nej, ja. Är du faktiskt? Jag hade inget liv. Vart fan tog han vägen? Och sen har jag inget jävla hagel heller. Nej, det är synd om dig. Ja, men du förstår inte hur omöjligt detta spelet är utan hagel. Nej, inte omöjligt. Men det är sjukt tråkigt utan hagel. Det är svårare. Ja, det blir lite... Det var en gnom som låg här under. It's a gnom! It's a gnom! It's a whippy dip! Käften. Ja, du är inte gnom längre. I'm sorry. Nu är det hobbit igen. Jajamän. Jag blockar ju folk när de skriver hobbit-kommentarer till mig. Du är den enda som fortfarande gör det.
Jag skriver inga hobbykommentarer, jag säger det. Jag vet, men en vacker dag så kommer jag blocka det från mitt... jag brukar skriva, det var roligt för 4 år sedan, det är inte skoj längre, skärp er, hej då. Och så blockar. Okej. Okay. Så promota inte det, för då får du folk blockade hos mig. Jag tycker inte att det är roligt längre. FYI. Superkränkt. Oh! Nu har jag det här vapnet. Brup, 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 brup. Vadå inte träffar? Det går ju skitbra. Ja, du. Ska bara ha. Ja. Åh, det var skott. Det var inte bra. Aj, my god! Det är 64 HP med ett headshot här. Nej. Oj, vad hände där då? Men ofta inte träffar det här! Du stod på 10 meters avstånd, landetracker! Oh. Die, mother fudger! Kom in, tack. Fudge gott. Fudge gott. Fudge gott faktiskt. Äpplepäron. Åh, healing. Det är mer fiskespön än vapen. Här är jag. Vart är du? Jag är på vinden. Det är du faktiskt. Hallå, så. Ja, gör din jävla switchero nu då. Det går inte, för jag kan inte... Du är dålig. Av någon anledning så kan jag inte edita längre. Nej. Åh nej, varför har jag det här haglet? Inte bra. Åh, vad tur du hade där. Du var ett litet hål. Hej! Hej, hej. Where did you go? I don't know. Nej. Varför har jag det här haglet? Jag ska gå ner och byta. Jag hittar marken, Vipit. Aj, aj, aj. Jag hittade ditt huvud. Ja, det gjorde jag faktiskt. Jag hittade ditt huvud, Figgen. Tumma upp för Figgens huvud. Aj! Det är ju kista här i! Ja, jag ska byta hagel nu. Jag vet, det känns som att det gråa vanliga haglet är bättre än... Åh, vad tur du har det. Ja, jag såg det. Aj, aj, aj! Men ofta inte... Varför går inte trädet sönder? Jag är cool. Det är det, ja. Figgen! Vad händer om man träffar en play? Ingen aning. Kan vi inte testa det? Aj. Åh. En kista! Låt mig testa det. Ja, den får du, varsågod. Jag landar vid dig. Jag fucking tar den, kan jag säga. Jag landar vid dig och så ska jag bara smeka till det med spöt. Nej. Men bara för att testa, Vipit. Det är så Minecraft, det gör det ändå. Där, måste, så. Get over here! Ja, visst. Så kan man göra. Så kan man göra. Det är inte rätt. Jag visste att du skulle göra så. Ja, vad fan. Jag har inte haft tid att, jag har inte haft tid att heala upp här. Men hallå, lille vän. Hallå. Pratar du med dig själv? Ja. Men med min lille vän. God damn it. Det var en lila pistol. Vad sa du? Lila pistol, sa jag. Fuck.
Fan, jag hade ingen liv! Jag hade inte tid att hila upp för du din jävla trattröv skulle testa ett fiskespö på mig! Fry me a river. Fish me a river. Don't you land here! Fucking landa i ditt ansikte. Ah! Det ljudet också! Ah! Roligt! Gick du upp nu? Ja. Oh. Gjorde du inte alls lay pants on fire? Jag hör det men jag ser det inte. Där är det. Hej! Jag gick upp nu. Det jag hörde, jag fick... Nej! Det lät inte så bra, du. Nej, jag har slut på bygg. Igen. Gud, du bruppar till sitt bit. Jag har slut på bygg! Jag skulle göra värsta playet här. Så blev jag röv alltihop. Du är grejet, värsta jävla playet. Oja. Ah, så har jag inte hunnit byta det här förbannade haglet. Det är blott i all ära, men det är ju så förbannat dåligt ju. Pumpis? Nej, tack. Tackis. Fan, jag gjorde värsta grymma edit-playet och vad kommer då? Alldeles för långt ner. Den här pistolen gillar jag. Jag vet inte varför. Jag träffar inte ett skit, men den är mysig. Nys. Den är nysig. Nysig. Jag har inget bygg. Det är underbart. Vi sitter ett äppelkart. Fan, det är första gången jag inte får ha bygg på längre. Det känns inte bra. Det här ser ut som en bil man kan köra, men det kan man inte. Nej, det tyrade jag med första gången jag spelade det här nya. Här har vi ju ett taget till mig. Alltså helvete, jag fastnade i... What the fuck? Är det en pistol? Ja, den Leila. Weird. Ja, men hur träffade de mig? Jag hade ju en vägg framför mig! Ah. I don't understand this game. Ajajajaj. Balkongblomma! Jag har hittat ett annat hagel nu. Det känns mycket bättre. Gör det här. Vad blir det för något? En vanlig grå pump. en grå pump. Jag har seriöst bara 3 stycken vapen i min hotbar och en av dem är en grå pump. Vad fan. Nej, det var inte så mycket på den här location. Holy Hedges var lite tunt kan man tycka. Det kan man tycka. Men jag har ju hittat massa kul. Ja, men det är väl därför jag inte hittar någonting då. Well, Mr. Whipsor, where are you? Because everything is gone. I'm over here. Come kill me then. I'm coming, Chris Whippet! Vad är det här för ställe? Oh my god. Vad hittade du nu? En grej. Okej. Okay. Vart är du då? Jag springer runt och letar efter dig. Jag skötade. Tyckte jag hörde det nu. Det är klart du gjorde. Jag sköt ju. Ja, det hörde vi. Wow! Jag hittade en sån. Gjorde jag. Jättekul! Finish him! Hur mycket liv hade jag där? Det är inte mycket. Nej, uppenbarligen inte. Jag trodde jag faktiskt hade full HP. Jag vet inte varför jag trodde det.
Tänkte jag, det här är väl ingen fara, du kan ju inte one-shotta mig i luften. Det har aldrig hänt. Nej, men jag tänkte jag hade full HP, men det hade jag inte. Hej. Hej då. Oh. Titt ut. Aj. Det förtjänar jag. Jag hittar ett blå tagare i alla fall, så jag är nöjd. Den slängde jag där faktiskt. Why though? Because you get my treasure. Jag har ett lila. Ah! Va? Va? Ja, du hörde rätt. No scope! Oh, the day. Good funders. No scope! Nej, gud hjälper mig. Försökte hota lite där med hagel... Eller vad säger jag med... Sipopsi! Försöker hota lite på lite different places med min rocket launcher, men ingen som... Det är ingen som nappar. Nu gör vi detta igen. Rätt pris. Det gick bättre än... Nej! Slut på ammo! Det var ju dumt. Det hände. Where did you go? I will be... Ah! Så bytte jag fel vapen! Kong! Ballongvisp! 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 Bollkontroll! Jajamän! Pippi tar en bollkontroll! Nästa gång kanske vi ska ta en stor stad. Men hur ska vi veta det när vi inte har spelat allt? Nej, det vet vi inte, men vi kan ju hoppas på det bästa. Ja. Someone is going boom boom. Jag gillar verkligen de nya djuren. Ja, det har de lyckats skit från. Props to the department store, håller på att säga. The devs. Ja, sound department menar jag. Wow. Hallå. Aj, men du, låt mig fucking leka här lite. Nej. Vi är inte här för att ha kul, Bosse. Nej, uppenbarligen inte. Fläskkotlett! Du får inte göra så! Nej! Jag tog skada där. Ja, det gillar jag. Fuck. Gary upp! Godzilla! Jag har ingen bygg. Det är därför kan jag inte bygga. Det förklarar en del. Aj! Titt ut. Aj! Jag hotade lite. Det gör jag. Godzilla! Aha, ja! Fick en slog i bordet, då har vi lyckats! Alltså, men på din skärm så var du bakom väggen. Såg du inte min goa hotning med rocket launchen där i väggen? Jo då. Man ska inte hota Chris Whippy. Nej, men det här är ett spel. Nu har jag bara 33 HP kvar, 36. Jag behöver bygga. Så. Ja. Hörru. Hörru. Ska vi ha på det sättet? Åh, den var snygg! Aj! Pain! Jag tänkte faktiskt bara hota den, men så råkade du vara mitt i vägen. Det argumentet. Fy fan. Ja, det var faktiskt inte riktigt meningen. Jag träffade dig sådär.
Aj, aj, aj. Nej. Jag hade inte heller när jag byggde faktiskt. Okej, den sista killen. Jag har 36 HP. Fortfarande. Ja. Varför får hon bara så lite HP i de här? Ja, det vill säga trä. Ingen aning. Här. Wow! Upp med huvudet nu, Vipit. Upp med huvudet. Hej, hej! Dollas! Så, 51 ni hoppar på mig. Covering fire! Ja, där står du. Ofta! Nej! Det var lite roligt. Roligt. Ja, men första skottet ska ju sitta liksom. Ah, jag är ju proffs på det här, va? Nej, det är också inte. Godfolk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för lite mer av Fortnite här på kanalen. Glöm inte att kommentera. Fuck sick! Och kik in morgondagens avsnitt, så ses vi där. Det gör vi faktiskt. Ha det bra! Hej då!